Kollektivavtalet berör alla på arbetsplatsen. Det är facket som förhandlar på medlemmarnas uppdrag. Ju fler som är med, desto starkare blir facket i förhandlingarna. Kollektivavtalet gäller samtliga som jobbar inom avtalets område. Det spelar ingen roll om du är gammal eller ung, frisk eller sjuk eller vilken relation du och din chef har. Ett kollektivavtal är en trygghet för alla. Det är facket som har förhandlat med arbetsgivaren om löneökningar, OB, anställnings- och uppsägningsvillkor, försäkringar, vad som gäller för semester och andra ledigheter. Och om du ska få mer pension än vad som kommer i det orangea kuvertet. Om inte kollektivavtalet fanns skulle inte arbetsgivaren behöva höja din lön eller ge dig extra pengar till din framtida pension. Om inte kollektivavtalet fanns skulle du få mindre ledig tid när du blev förälder och ingen extra försäkring om du drabbades av en olycka på jobbet. Kollektivavtalet är framförhandlat tack vare många fackmedlemmars styrka. För facket är bara starkt om det finns många medlemmar. Då blir det många som ställer sig bakom kraven på bättre villkor i arbetslivet. Och facket kan förhandla fram bättre villkor än vad bara lagen skulle ge.